Välkomna till, förlåt, hej och välkomna till Morningstar. Varför skrattar du här? För att jag visste inte riktigt, vi hade planerat en grej hur jag skulle gå. Och så blir det på ett annat sätt. Men det nu, går bra så här. Nu ska jag vara seriös och säga hej och välkomna till Morningstar. Såg ni vad det var? Det är en kanon. Och kanoner kan finnas på gamla båtar och på fästningar och på slott och sådär. Men så har jag ett syskonbarn. Som vi var vid havet och så tittade vi på när det stora skeppet Göteborg kom in. Och Göteborg sköt salut. Och det är när man skjuter kanonerna. Det är som att säga, det är det som att skeppet säger hej hej, här kom vi. Och då så sa mitt lilla syskonbarn, hon är inte så gammal, hon är drygt 2 år. Och så sa hon så här: Hanna, kaninerna sa pang. Kaninerna? Nej, kanonerna, sa jag till henne. Kaninerna. Så hon tänkte att det hette kaninerna, men det är ju kanoner. Och det är en väldigt stor skillnad på kanoner och kaniner, eller hur? Kanonerna, de är stora och farliga och tunga och man ska akta sig för dem. Kaninerna, de är små och gulliga och söta och är bara lite söta och hoppar lite gulligt. Det kan väldigt lätt bli fel. De låter ganska lika, men det är väldigt stor skillnad på orden. Och så är det också när man läser Bibeln, att det är viktigt att läsa det som faktiskt står. För det är väldigt lätt att man bara kommer lite fel och så går det åt ett helt annat håll. Det är väldigt viktigt att man läser precis det som står så man kommer rakt fram. Precis som det är med kanoner och kaniner, det låter ganska likt men det är inte alls samma. Och vissa saker man stöter på, det kan låta likt det som står i Bibeln men det är inte samma. Så därför är det viktigt att faktiskt läsa sin Bibel så att man kommer rätt och riktigt rakt fram. Ha en bra dag så syns vi imorgon. Hejdå! Ska vi se om kaninerna säger pang.